Nej, jag har aldrig bett om ursäkt för att vara bra. Man ska stå för det man är bra på, och det är också det som gör att man är bra. Jag har vunnit ett SM-guld med Täby FC. Jag har 4 medaljer till. Så totalt 5 guldmedaljer inom Svenska Super League i innebandy. Jag har vunnit 3 VM-guld med svenska landslaget. Och vi går för det 4:e nu i december. Jag heter Moa Tschöp. Jag är 27 år gammal. Och jag spelar som back i Täby FC. Jag älskar att vinna. Vill jag nog vinna och att utvecklas. Men det är också det som driver en, som har tagit mig så pass långt. Min position är back. Men jag är väldigt offensiv back. Så att jag brukar väl säga om mig själv att jag tar en lite friare roll och spelar fram om jag vill det, bakom om jag känner för det. Framförallt så älskar jag att hantera press. Det är väl spelarna som har tagit ut från en enkät och svarat på vem som är bäst på trash talk i Superligan. Det var väl något år sedan nu, men jag tror att jag fortfarande ligger ganska högt upp på den listan faktiskt. Killar är ju bättre på att säga att de är bra på saker. Även om de inte är bäst så säger de gärna att de är bäst. Det är många tjejer, och speciellt små tjejer, som inte är så bra på och tycker att de själva är bra. Och det har med självinsikt att göra, och självinsikten kan ta en väldigt lång. Så att är man bra, så då ska man faktiskt våga säga att man är bra också. Det finns ju folk som har funnits där och utvecklat mig och jag har pratat med under hela karriären. Sen är det svårt att kanske tänka på dem när man är mitt uppe i alltihopa. För mig betyder det ganska mycket att kunna ta hjälp och få analysera med någon som kanske ser saker på ett annat sätt än vad jag gör. Det är jätteviktigt att man har någon att prata med, så att man inte går och bär på allting själv, för att då till slut så exploderar man. Det är väl klubblaget som är huvudfokus i alla fall största delen av tiden. Vi är mitt uppe i säsong och vi har ju ett guld att försvara. Det är någonting som vi ser fram emot. Vi ser det inte som en stor press, utan vi ser det som en möjlighet. Det är en ganska bred trupp med juniorer blandat med lite äldre. Man får ta del av väldigt mycket olika typer av människor. Och jag tycker att vi har en väldigt bra sammanhållning. Sen måste man ha en balansgång, för att det ska inte bara vara kul att springa runt och ta hand om varandra hela tiden, utan man ska faktiskt på träning sätta varandra i sargen och ställa krav på varandra. Annars så tar man inga titlar. Ja, det kommer VM här i december som ska bli otroligt roligt, och det är väldigt ärofyllt att få vara med. Men det är en tuff uppgift och vi måste verkligen göra det ordentligt, och detaljerna måste sitta för att vi ska vinna. Och jag kommer självklart göra allt jag kan för att vi ska vinna. Det gör jag alltid.